mig på farbdagen. Nej. Ha. Oj. Helvete. Hoppsan. Sjung upp dörren. Han är över 100 år gammal. Det är ett under att han har hållit så länge. Finns det någonting du skulle behöva hjälp med här? Ganska mycket faktiskt. Jag tror jag skulle kunna vara till mycket nytta. Är Peggy där? Vi är uppe, kom upp. Hej Thomas. Jaså, här är du Peggy. Jag har letat efter, jag har tömt hela bilen själv nu. Nej, jag har haft fullt upp här. Fullt upp? Jag har hjälpt Max med massa saker. Thomas, hon ska hem nu.